Kata. Då skulle jag säga... Musti har ju missat några frukostar faktiskt. Men han brukar ändå vara liksom på plats till samlingen. Kalle... Han tar ju tåget från Stockholm. Och den kan ju vara lite sen ibland. Så jag får säga Kalle där. Kalle Larsson skulle jag säga. Det är tydligen alltid fel på bussen när jag tågar. Vad vet jag. Så Kalle Larsson. Det måste vara Lauren Chabani alltså. Kalle Larsson eller Mustafa Seydan? Det känns som det är en Kalle Larsson här faktiskt. Kalle Larsson kan vara lite sen ibland, du vet, för han pendlar från Stockholm till Uppsala. Nej, sorry. Adam Hellvar. Det är du alltså, tyvärr. 100% Adam Hellborg. Jag vet inte om han ägat på jeans alltså. Men, Jag hoppar nu på tåget här och säger Adam Hellborg. Tycker det finns ingen riktig tanke eller röd linje i det han tar på sig, utan det känns som att han bara går in och tar det som är närmast i garderoben. Mustafa Seydan. Han leker att han har den lite att hår ska bli lite så. Att han inte bryr sig så, men han lägger mycket tid på sitt hår. Vad menas med fåfäng? Ingen som egentligen är överdriven och liksom tar 100 lux i spegeln innan match eller sådär. Men det är klart, faden ska fixas innan games och så. Jag vet att Chris... Han brukar sitta vid en barbershop ganska länge och vänta på tid, så jag får säga dig Christian alltså. Du är mest fåfäng. Det är faktiskt rätt många skulle jag säga. De flesta klipper sig en gång till två gånger i veckan liksom, bara för att se bra ut. Men Christian Kouakou igen ser jag nog där faktiskt. Vi har många karaktärer som gillar att kolla sig själva i spegeln innan och efter träning. Jag skulle nog säga... Christian, Musti, Eddie och Patrick framförallt. Jag tror det är jag, kanske. Jag är ganska fåfäng innan jag går ut på planen. Det skulle jag nog säga. Laura Chabani, eftersom han har skaffat tjej nu. Eddie Sylvai, lätt. Han är överlägset mest på telefon, pratar på telefon, snappar på telefon, är inne på Insta. Jag tror det måste vara Mustafa Seydan. Han kör riktigt hårt på sin telefon alltså. Jag vill ju säga alla juniorer. Då är gamnackar på allihopa. Men om jag ska ta någon som är riktigt inne i A-laget just nu. Ja, det är nog den jämn kamp mellan Eddie, Lenti och Musti där skulle jag säga. Det är svårt att peka ut där. De surrar ganska rejält tillsammans om saker jag inte vill säga i kameran här. Jag skulle säga Christian Kouakou. Eller nya tillskottet Koffe. De har varit på telefonen konstant när vi spelar Uno och liknande. Vi har en del här. Jag skulle nog säga Christian eller Eddie. Någon av de två anfallarna. Mustafa Seydan brukar snacka konstant, oavsett i vilket sällskap vi är. Sen tycker jag Patrick och Eddie Sylvai tillsammans är en inte så skön kombination för öronen skulle jag säga. Vem som pratar mest? Ja. Det måste vara Mustafa Seydan, alltså, han är som en journalist. Sorry. Jag pratar också mycket med Mustafa Seydan, hej säger jag bara. Eddie en första plats och Mustafa Seydan på en fin andra plats. När inte Eddie pratar så pratar Musti, jag tvärtom. Så han pratar mycket men han är inte jättesocial. Den är väldigt enkel. Vi fick ett nyförvärv här i somras. Jag tror inte han har varit tyst sedan dess. Musti är bra på att snacka. Däremot är Eddie en stark, stark tvåa där. Men grejen är att de är jävligt roliga när de pratar också, så... De får gärna fortsätta göra det. Det måste vara
konkurrens mellan mig och Eddie faktiskt. Det skulle jag nog säga. Jag är den roliga, Eddie är lite clown-dum men rolig också. Ja, men vi har Sylvas. Eddie Sylisofa är nummer ett där, helt klart. Jag håller på ställningen, jag är en bra person.